Välkomna till en ny video. Idag ska jag spela lite. Det ska bli en serie som heter, vad ska vi ta? Nu får jag äta Rumpvar Legacy eller något sånt. Eller så döper vi den till typ Rumpvar, men det är i alla fall, vi ska i alla fall spela Stickvar Legacy i den här videon. Den är så att jag vet vad jag ska döpa den här serien till. Det ska heta Rumpornas krig, tror jag. Men det man ska göra i alla fall att man ska... Att det kommer, man ska slåss mot några personer som kommer komma här borta. Så ska man skapa egna soldater och så kan man göra gruvarbete som hugger. Attack! Från... Oh nej! De har... Fienden har... Från att döda krälarna. Dish. Visst du? Vi dödar dem. De håller på att dö. De dödade krälar. De håller på att... Måste fixa. Det kommer mass. Fienderna kallas förstärkningar. Noj. Slå dem. Nej. De dödar alla. De döda krälarna. Får bestå sen statyn. Yeah. Förstörde deras staty. De besöker. Arkidonerna hade drivit bort från sitt hemland och flyttat upp i bergen. Bra. Jag fick Arkidon. Och så fick jag... Kastlörtser. Så får man... De här ska, det som ska hända är nog att... De här ska få lite... Inte den här ska nog få lite bättre hacka. Men den här ska få en bättre hjälm. Nu ska vi gå till... Låt ställa. För att slåss. Vakhåll. Tiden har knappt på att försvara oss. Trygga. Ja, då hugger de. Snabbare. Vi har råkat ut för ett vakhåll. Trycker jag för garrisoni. Massa pengar. Det rullar in pengar på bankkontot här. Attack! Död. No. De förstör våra staty. Ah. Fienderna kommer. Så har vi dödat dem nu? Jag ska gå och spionera. Ah, framåt. Let's go boys. Fall tillbaka! Fall tillbaka! De kommer! De kommer! Nej, men jag vill inte vara krän, jag vill bara... Den... Nu har vi förlorat en! Nej! Noj! Det sänker ju. No! Där! Nu dog de. Vi förberedde med stora styrkor med rumpor.
enbart rumforskare. Och hur måste försvara han? Nu är de döda. De håller på att... Jag måste fixa nio soldater. På... Nu går vi väl attack? Ah. Det är fler än vad de är. Ah. Vi krossar dem. Men vi förlorar massor av soldater. Nu är de döda. Framåt. Vi vann. Då gick vi hem dem. Då lyckades motet tillbaka bakhållet. Vi kan köra vidare och attackera svärdkärkarna. Ja. Vänta. Reklam. Vi kan pausa tills reklamen är över. Då tar vi uppgraderar deras hjälm så att de blir guld. Svärdkärkarna. Särskilt det är dags. Sägs att svärdkärkarnas klingor är så att de kan klyva lemmar utan att nudda vid dem. What? Förstör svärdkärkarna för tid. Oh shit. De är väl. Jag håller på att fixa en stor armé som kan. Jag håller på att lämna över pengarna. Snart kommer vi deras. Så de har ju en stor armé dem också. Där dumma svärdkärkarna. Vi fick en stor armé här. Och den... Varsågod. Vi har fått en... Vi har stora styrkor som... ska attackera svärdkärkarna. Snart då är vi nog klara för att... Attack! De har, jag har dubbelt så många soldater som de har. Så vi ska nog klara dem. Döda dem! No, de har soldater. No, de... Vi dör ju... Ah! Vi kastar oss in i striden med dem. Nej! Vi kan nog försvara. De har lite för stor armé för att vi ska kunna gå till attack nu. Men nej! Fall tillbaka! No! Döda dem! Det går skitdåligt. Det går dåligt krig. Död. Du fynd. Tillbaka. Vi kan lika gärna skjuta de händerna du inte gör stort. Död. Då går ut detta. Död. Dish. Vi går till styrkorna. De håller på att fly. Det var bara den där gubben som flydde hem. För att försvara med sina vänner. Vi håller på att kötta ner deras armé. Dish. Jag håller på att ta sönder statyn.
Där var den förstörd. Svärdkäkarna drivits bort från sitt hemland, flytt upp i bergen. De kommer garanterat att återvända. Fast vill de... Så... Ja, vi pausar tills reklamen är över. Så. Jag går tillbaka. Den här uppgraderar vi till. Det var guldhacka. Nu är pikarna. Går vi till. Pikarerare. De mäktiga pikarerna är för några av de mest bepansrade infanterisolater med spjut som kan både stöta med förstör pikarna staty. Men nu har ju vi järnsvärd. Eller vi har svärd i alla fall. Vi kan nog kanske klara det ändå. Så. Då hugger vi det. Ja. De har pikare där borta. De måste vi stoppa. Genast. Så. Så. Nu går styrkan hit för att förbereda den stora attacken mot fienden. Jag tror att jag har kört den här förut och den är ganska svår faktiskt. För den... De håller på att öva inför striden. Inför den farligaste. Där kunde det gå till attack. De har inte sett ut mot våra styr. Jag tror faktiskt att de kommer ha det sen när de... Med skit när de... Jag måste i alla fall bygga på varandra. När de där... När jag har gjort en rad och slått det till kommer jag gå till attack. För då skulle jag nog se till det. Och kanske någon Archidon också. Och sen fixar vi kanske två Archidoner till. Så. De där grupperna tar vi. Och sen... Så. Vi hugger sånt. Och nej, snart kommer ju våra värdesaker ta slut. Det är bara en... Nej, attackera pikarna. Attack! Vänta, nu måste vi skapa såna. De är jättetåliga. De slaktar oss. De slaktar dem. Nu är vi skitsliten med. Vi skulle gå till attack i början. Jag tror nog att vi måste starta om. Det gick ju åt helvete. Den här är jättesvår. Vi går till attack så snabbt som möjligt, tror jag det blir bra.
Ja, de har en soldat där. Jag borde ha lyssnat på farfar-snubben som sa att vi skulle gå till attack. När han säger att vi ska till attack så går jag nog till attack. För då kommer... För annars... Man ska alltid lyssna på den där farfaren. Har jag lärt mig från idag. Ifall han säger att man... Jag undrar hur dåligt det hade gått då ifall vi hade haft såna där... Ifall vi hade haft såna där käppar vi hade slagit med, då hade det väl gått ännu sämre. Åh oh, nej. De fick så mycket slater. Snart måste vi nog börja. Så. Just den. Vi gör armhävningar. Så, nu måste vi... Så. Måste slå åt produktion. Under den här farfan. Nej, jag måste nog gå till... På tak! Ta den här gubben och... Ah, fall till... Ja, de flyr. Förstör statyn. Men ska de inte satsa på att förstöra statyn istället för att knäppa sig? Kan de inte bara vara normala istället för att... Men så står jag och slår där. Vi ska ju döda de här gubbarna. När de dör så... Vi dödar de här. Ah. Vi dör. Ön efter ön. I krig. Nej, de har skitmånga. Nu kommer. Nej. Vad skitdåligt kriget. Men hur fan ska man, är det tänkt att man ska klara det här då? Den här skiten. Det här går inte, vi måste starta om skiten igen. Skrot. Vi ska gå till attack skitfort den här gången. Måste... Så
Så. Då kommer vi alla gå till attack nu. Och ta den här lilla gubben ska. Den lilla små knatten kommer. Det skit. Men hur ska vi kunna klara det här nu då? Kan de inte gå till attack mot... Vi dödar de här. Döda dem. Nej. Måste bygga upp ett försvar fort när fienderna kommer. Det är nog lite för sent. De är ju här. Död, gubbar. Jag måste skicka lite förstärkningar. Det här går inte. Jag ska se om det finns någon sak här. Vapenförråd. Om det finns något som man kan göra så att armén ska bli lite bättre. Kan man inte avuppgradera på något sätt? Kan man inte? Det går inte. Jag vet inte om man kan köpa en sån. Nu blir du för fattig. Förstärkt staty. Den måste köpa såna här. Då. Två såna där måste vi ta. För att annars är det typ omöjligt att klara det här. Det finns inget sätt att typ gå ut sån här. Det känns som att man borde kunna. Jag har redo. Spela. Såklart. Vad ska jag annars göra? Pi. Först måste jag hitta en armé så här. Måste. Så. Jag är inte så bra på den här genar-saken. Den är jättesvår. Det blir en lång video i alla fall. Måste vi få lite pengar så vi kan rulla in massa pengar på bankkontot. På grund av en massa saker. Just det.
skapa lite. De har lite, de har inte så, de har bara en gubbe, så det, vi kan nog gå till attack. Nej. Dö. Men ifall jag inte förlorar det här nu kommer jag, har jag slösat på skitmycket pengar. Det är pampprylar. Det här, förresten, det här blir nog ingen serie om jag fastnar på den här grejen. Så det här är ju, jag undrar egentligen om någon har klarat det här. Det är, eller ja, jag har ju klarat det här förut, men jag har ju inte, jag har blivit skit, hur kan jag bli så dålig på det här igen? Kanske var för att jag uppgraderade lite annorlunda. Attack! Dö! Så. Vi kanske motar till vapnen. Det är inte jättestor sannolikhet att vi gör det. De får ju nya, de får ju skicka ibland. Nej, jag tror inte att, nej, jag kommer inte göra. Eller vi kanske gör en sån där. Men det här går ju fan inte. Jag hatar det här skitspelet. Men så kommer reklam i det start. Då var jag tillbaka till skitspelet igen då. Hur vill ni spela? Vänta, jag kör nog zombieläge. And it's dead. Terry. Du blev ren. Det är massa folk. Vad är det som händer? Det är väl typ massa, en massa krälar som håller på att, de håller på med statyn. Helik. De sköt Heliken. Aj. Farfan dog. Ser det ut som. Natt ett överlevare. Så. Köper en sån där pikar snubbe. No. Jag tror faktiskt inte att det blir en serie av det här. Långsamma zombie. Det kommer att komma flera olika också. Det ska inte vara en sån där. Dö! Aj! Dö. Dö. Ah.
Vad gör ni zombier? Ni är galna eller? Det är en pi. Jag håller på i alla fall. Jag kämpar i alla fall för jättehårt. Även om jag dör så har jag kämpat hårt. Dö. No. Dog. Men jag har dödat många innan. No. Den har precis börjat och jag har redan förlorat massa. Vi måste... Ja. De måste runda det. Vi uppgraderar spjutet på snubben. De här överlevarna. Jag ska gå och spionera lite. Kanske skjuta någon av dem. Vänta, dessa zombies reser sig i marken på slumpmässigt sig även ibland bakom din armé. Oj då, det var inte så bra. Det här var inte bra. Va? What the fuck? Ah! What? Har inte fri... Ah! In i basen! No! No. Dish. Han äter statyn. Hilken död. In. Tillbaka i fortet. Aj. Så. Då var vi nog. Okej, då var vi nog klara med så håll käften. Då ses vi i nästa video. Hej då.